Du tittar på Vakna med Energy. Och in i vår studio har han kommit, Martin Melin. God morgon och varmt välkommen. God morgon. Fräscht du ser ut också. Ja, jag var uppe och lämnade på dagis här för en timme sedan. Så att, Och sen en liten joggingrunda på det. En halv mil. Du, vad ska vi kalla dig nu? Är du polis, Robinson-vinnare, krönikör? Eller får du kalla dig författare nu efter ett par barnböcker och nu en roman? Frågan är, får man göra det? Du, jag hittade örhängen i min ficka. Den är bra. Vems är det? Det är min dotters faktiskt. Singellivet. Jag vet inte. Någon har väl sagt att man måste skriva 3 böcker för att kalla sig författare. Jag tycker att man får kalla sig det efter man skrivit en om man vill. Men någonstans är det när man lever på det, tycker jag. Mm. Vilket ju inte jättemånga gör, i och för sig. Nej. För de flesta har ju andra jobb, de som skriver. Du har massor med jobb. Jag har ju hur mycket jobb som helst. Jag brukar säga att jag har 3 olika roller. Jag har Martin den privata, jag har Martin den polisen och så har Martin den liksom offentliga. Vilken roll gillar du bäst av dem då? Själv? Jag är Martin privata naturligtvis. Men ibland är det kul liksom, man sätter på sig en uniform, går ut och leker polis. Och ibland så åker man till radion och leker kändis. Men när får du liksom, jag fattar inte, för jag har ju också lite barn och grejer som hänger runt och finns i mitt hänger liv. Hänger runt? Ja, men de är där, de ska vara med mig. Ja. När får du tid att skriva en bok? Nej, men det är ju alltså, när man har lagt barnen. Det är ju kvällarna. Alltså, grejen är, man måste ju prioritera, det är ju det handlar om. Jag har exempel tagit bort tv-tittandet. Så när barnen är lagda då, vid 8:30 någonstans där, då skriver jag. Istället för att kolla på en film eller liksom, titta på tv. Men hur lång tid tar det? Du har ju inte hur många timmar som helst. Jag skriver rätt snabbt. Alltså, jag har ju så här, brukar säga, jag ska skriva mellan 5 000 och 10 000 tecken. Vad det är nu. Det är alltså mellan 2 och 4 sidor ungefär ska jag skriva. Varje gång jag skriver varje dag. Och det gör jag på kanske 2 till 3 timmar. Jag har sett polisen skriva. Det är klick, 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 ring. Men jag är... Den där! Ja, det var länge sedan kanske. Det var faktiskt på min tid. Rapportskrivande. Jajamensan. Men jag är snabb på pekfingrarna. Okej. Det alla undrar nu är ju också såklart. Hur mycket hjälp har du fått av gamla frugan, Camilla Läckberg? X2an. Ingenting rent tekniskt när det gäller att skriva har inte fått. Däremot så är sista kapitlet är hennes... Hennes förtjänst. Hon läste boken och så sa hon så här: ja, bra, jag gillar den, men den kan inte sluta så här. Så att sista kapitlet är hennes förtjänst. Sköt hon in ett helt eget kapitel? Så du kan ta från min här boken. Eller hon skrev ett och sa, ta det här, sa hon. Det här slutet. Nej, men det var en bra synpunkt. Sen, hon är ju väldigt skicklig på gestaltning, det vill säga få fram personer, beskriva personer i böckerna. Mm. Väldigt duktig på det. Så att det har hon coachat mig i. Så att hon, och sen inspiration naturligtvis. Hon har varit en enorm inspirationskälla. Så att hon har en stor del i den här boken. Men det blir väl också att du får inte bli för lik henne. Du måste hitta en helt egen grej. Ja, men det är helt 2 olika saker kan man säga det här. Okay. Så gillar man Camilla inte säkert man gillar mig. Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio.